Hei tid, så det etter her vi har nødvendig parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som teker seg av opptøket og redigere, og Ronny Petersson, som teker seg av tog som hever Ljøya gjøre, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamal, enn som av oss, så får jeg spille Paul hva vi ligger hånda Gjersta i det. Ja, det som framme i hovedmunnen det det som Paulus sier og det som Peter sier. Paulus sier i Rombraun 12:12 at vi jo i brevor kærløykanon, hjertelige eimer hver vi annan, og kappest om av vysa hver en høyer. Og Peter sier i 17. brevet 8:6 at i godsettanon brevor kærløykan, og i brevor kærløykanon kærløykan til ødel. Vi husker syndrom etter her, hva det avverskar i lov i okkar at vi, som skriver stender av Paulus, at vi der, og i brevor kærløykan hjertelige eimer for vi annan. Og vi kappast. Vi kappast som har vissa for en høyer. Og har vi ofta lagt mest til i møgnen lov, altså, ta i kanskje vi hørst nekka godt om en brevor, eller ta i det som han tog seg fire var egentlig avvaksar røykt. At det kan til tog være strev i at vi er ute i kappingene. Jeg var så for en høyer. Du kan se hva jeg synes kjele minne om et menneske. Men ta jeg godt av minnes til at dette ikke vi vet noen vi det da. Vi oppfenger alt. Og øysene til ytla, men anten, han oppfengar bare til gaua. Ja. Han er ikke gjerne vid ytla. Og vi jo i andan. Så jeg har kjent at det her som en tråkan i meg selv, og det minnes da vi tråka av oss i skolan, altså. Ofta var det så avrattvist at tar som vill vinna, tar finka ärar som var sterskare att komma på i. Så vunnet det, ja? Ja, vet du. Men så akkurat det ikke tannkappingen til at han sterskare kommer på i, tar vi aftraken vi at gjøre det som anten tilskundar akkurat til vi årene nå. Akkurat, ja. Og så tar Peter sier det til at han kommer i godsettan og i godsettan brevor kærløyka, og i brevor kærløyka kærløyka til ødel. Ta meg bare sanna, at det har vært avmettelig godt, jeg vet atter til. Så jeg har i godsettan brevor kærløyka. Så har du øysene kærløyka til ødel. Det alltid vusse, for meg at vi tar lindet til å skjerje om kærløykan til deg, kanskje som vi ikke kjenner, et eller annet til deg som kanskje ikke være råkna for sånn jeg. At her standa vi et ordentlig så det igjen som godsbød. Ja, vi har ikke gjøre vi at døma mennesker. Og til en så utrolig avvokster som kommer av at og i bra kærløkken og heva kærløkken til at det kommer av godsøtten. Altså, det ønsken mer løyen god enn anten som jo god da. Og i akkurat løyve. Akkurat. Ja. Det er fantastisk å huske seg at det var det som Jesus kom vi. Det var kærlegan. Han kom i kærlegan, og han kom vi kærlegan. Og takk vi det som var årene, det gamle systemet, og som appellerer til det naturlige mennesket. Her faktisk, en kærlegan, han eksisterer slett ikke her. Nei. Han kan ikke, han ikke til her. Det var lukket som han utgangen, eisen og tilgangen som ble avskåren vi Edens orstagare ta og avlutene kom inn og djevelen fikk faktisk valgt det av hjørne, jøgnen akkurat avlutene foreldre. Og tog Jesus kommer vi sånn her
fullkomna kärlekan. Det fullkomna kärlekan som reker öttan ut da. Og det ett eisne, det alltid kvillant i kärlekan. Med hiveien, og i okkara holslige natur, tar vi bevega oss nær, det er stressande. Det strævgjert. Det ringt for bæg lika musal, kan man säga. Så han hever virkelig fætter og innøksen her, eller tar bæg tveira. Bæg Paulus og eisne Petra. Det her blir jo en øvått kapping, egentlig. Ja, det er så hovallet at han blir å kappast om at vise hver øren høyer. Og vi lesa for at Målsbra 5, så skriver han om gamla män först och att de måste sätta härlig äta mun. Men amena tar som fädrar eller fägera. Och unga män som röver, alltså han driver att se ham in här. Och gamla kvinnor som mövor och ungar som systrar. Och gör de rönlöka. Och så säger han anker som veriga och anker. Men hever anka bøten, eller batnabøten, så lät hei læra først at vise sin egne huset godsøtta søgn, og lønna foreldren søgn atter, det tetslet i egen gods. Her kommer vi atter innan eka som ganske ofta verer for samt, tog at skriften taler nek til mennene, ja? Og ganske minne til kvinnerne. Men det har vi også lagt mest i, ta hjertelig eimor vi mine brøver, altså vi. At ta alltid kanskje best vi mine egne kåne. Altså, ta kærlagen ikke bare okkara mittlen, men han fer ut om okkom beie, og han fer til okkara syskjen i herren, og han fer til deg utalter, altså. Og så fer han ut, og i hesson kærløkan hon ut til atlas, at mennesker. Og eisene tatt og leser sin til ferie her, og i til målspralen, og han sier henne likamlige venningen er nyttelig løyte, og det har vi dølja nekve av det, hvis vi tok som det likamlige venningen innenfor utrått alt det til venninga, men han kanskje her har vi Harstan, han mener det til, vi så øyen at det skal gå ut vi under leven, ja. Han kan ikke sånn ikke på yta at det blir alltid lov, va? Akkurat, ja. Og det skal jeg ikke si om. Men jeg husker om at her, hva han sier her, at han likanlige venningen nyttelig løyte. Og så sier men godsøtten nyttelig til alt. Og jeg vil efter bæg for løyve som nå og for det som kommer. Og så ber han noen venn til helt til godsøtten. Han venjas til godsøtten. Jeg setter det fremst. Men til en veldig myndeløyke som kjever åkken til oppgave at vennja åkken til godsøtten. Altså, jeg har alltid hoksa at kan jeg hava at han vinterløyka og møyne og løyve og vennja med til godsøtten. Men det er jo vi føyengene, og vi vet jo vi er fatt av nødtjon, så vi jo fatt av godt, ja. Og han sier her i Sanchen at fattor av antan og ta kom på i godt amlet skittskaparband. Vi vet jo nødtjon føyengene, så det godt, hva ser han sier? Fötter av anta ta kom på goddomle kildskaparband. Ja, og rettvis han gjør det med Galgatastroi, og gav meg så trykka noen stand. Ötlentan ombrøyding og knæsmær, ta jeg kom som vi er. Altså, det er ikke så nekv oi her setningen her, som sier hva vi er, og han som så er rista, han er veldig inspireret av
av god. Alltså han är ju i andan och han har gjort det här. Helt visst, ja. Att kunna ha att han inte lojka. Jag vänja sig till gott sätt att jag alltid beundra. Ja. Jag hade här är en fantastisk god sankra så han är ja. Men då man omedda det väl. Hade en av dem sang som sitter rättligt högt. Ja. Ja. Och som inte ända för så där Pedro Haber som har haft jag tänker vi spelar något han är tuttan. Ja, ja. Ja. Och nekva tøyngden til Petre det er nesten bedre enn opprunden. Ja, det blir ofta när man har haft man blir hotigen av till en normale och så ska det få det i åkara egna mala. Ja. Så var det nog angat nu väl just as mänskliga tala men anten vi och för pennen så kan det vara omätliga gott alltså. Ja. Ja. Helt visst. Jeg husker om et vers her ur jo, ikke her, ur Salme 8. Og her sier han, hva kan tenke fra vers 32, hvor god utan Herren, hvor kletter utan god okkara. Han god som gyrer meg vid styrke, og jauna meg veien, og gjør meg føtter som hintana, og leter meg standa av hattemunnen. Og så det vers som jeg husker om. Vener hentermunnar til herna, altså. Det jo det andalige bardiene. Ja. Så armamunner spenna koverboa. To gjør meg frelse og tøyna til kjøld. Høyre hånd tøyn stiger med. Og så ikke minst det her. Lytelete tøyt gjør med ståren. Og det er så... Det er så øvått og omvendt som det kan være. Altså, til alt menneskeslitt. Til ikke menneskeslier. La manna gjør det goddommer som hever hatt det her inne i myndene. At goddommerne leder sutt lydelig at det gjør okkur mennesker stor. Ja. Altså, det er så kjølsamt at du sier til at til anken manna goddommer, altså. Manna gjør det, ja. Eller manna gjør det goddommer. Så heter jo alt omanfra, så at gå gava, og at fullkommen gava omanfra, og kommer nyer fra feir ljøsene. Her som ikke brøyting eller skiftende skudd. Så jeg vil jeg så innom fattiga nok om vi sannløksåret. Og så heter som jeg har nevnt ångt i. Så vi skulle være fromgrävor skapning hans. Ja. Fromgrävor, alltså. Det vill säga att den föringen som är fram vid åkken, den sötna föringen, han är goddomlig. Och här är inte mannaversk och pjoj. Nej, det är akkurat det, och det är jag ser det var signa i år som nu har av telefonen och åkna ja, som ber oss om virkelig bo om det goddomlige og just ner. Og for ikke at tale om tar vi så erfæret det eisene vi andan som bor i åkken. Det er veldig altså. Vi kjenner øyla vel månen og i middelen det her at ta vi færre i åkker ekna. Och ägne styrke eller och ägne öje kanske ändå eisne. Och så heter det här att vara i honom. Och akkurat det här han vänjer inte vänt i helt till Guds ötta. Jag tycker vi hade här verkligen en vänjning som är allt värt. Att vänja sig till Guds ötta. Alltså lov gång fisk alla tøyna. For eneste dæver hever sine ekne avbjørngar. Nekvar kjenner at atter til ikke det, men det vil komme eisen ut for avbjørngar og jokkra gjerans deg som tek okkur nesten av foton etla. Vi klarer ikke beina veien å takle det her, og så det. Hvor det reaksjonen som kommer? Da? Her må jeg så bare si for meg, at min reaksjon øyelig ofte det her. Altså jeg har øyelig, jeg vet ikke akkurat hva en bokstav vi har, men til anker bokstav råkner vi som anker kønne personer for jeg kan ha mitt linte. Ja. Men eisen kommer her, og eisen kommer for en enkelt av oss,
eier vi det her. Ja. At det er naturlig ikke først, men så kommer det et antall, ja. Det har vi ofte nevnt, det er sånn før, ja. Og venja vid okkom til at leta til nutja løyve vi hele andan sleppa fram etter. Ja, men så spyr sikning borsur. Og gjerra vid ikkje til, ja, men så riskerar vi faktisk til at vi skal bære okkur sjálvi og andre kanskje eisen, ja. Og tog alltid så var sikna her, at vi hava en venjare her. Han sier om at han vener hentermunner til herrena. Det sier han hever herren som venjare. Og det er jo veldig populært det at det var personlige venjare. Og det mest personlige venjare som vi eier, det er hele andre som bor i Jokon. Han er talsmær, han er Jokon, han er vi Jokon, han er i Jokon. Og han er i midten noen eisene. Ja, han sier sånn godt om antan her i 4 Korinter 12, va? Og han lyser et imiska nøyganer som vi da finner. Og han sier her i vers 11 at alt dette viskar inn øyne og samme ante, som etter vilja søgnen bøyter øynen og kvarjon fyrir se. Da er han så lika mer ått, høy nekva limer, men alle limer likamsins. Omtar nu nekver, tau er ått likam. Så reisen vi Kristus. Så vi øynen anta våre tid jo døpt, at døpt av ått likam. Annak først, vi nu er det jøtar etla grikkar, trealer etla frals. Vi tar jo ått, finnes jo øyne anta drikk. Likam er jo heller ikke øynlimor, men nekver. Om fældren ville sagt at jeg ikke er hånd, har jeg ikke tidligere. Så har han lykka vel til likam fyrtida. Om øyra ville sagt at jeg ikke er eia, har jeg ikke til likam. Så har han til lykka vel til likam fyrtida. Vær alt likam i eia, hvert vært av hornene, og vært alt horn, hvert vært av lukten. Men nu er god sett limenar og allikam noen kvannfyrir seg, såla som han velte. Vårt har nå atler og limer, kvært vært av likam noen. Men nu er det nekker limer og best 8 likam. Altså dette her, dette griper meg alltid vi tankene om gosse tatt til hver annan vid bonden som likam. Og hvordan så er oppgave at eia hever, som det er, nå leser jeg ikke om hvordan eia, kan ta ikke eia hever, men bare til at eia som ser, og øyra som høyrer, ja? Og alle disse sansene som vi har, ja? Og ta et så førrett innan det antallige likame, det er fullkomla likame, så er det her fullkomlig likam, altså. Det er ikke nekker mange til andre sjuk og det likam, så det som det råkker likam, ja. Det er god ser det fullkomlig, ja. Høyt og høylagt, altså. Ja, det er, og vi så jo her til at du begynner, eller du kom nok kjøtten av til 13. verset her, ja. For han sier, tror vi ein anta, var jo et døpt at være et likam. Ja. Så vi sutja klart og tydelig ut fra tog at det som er løndermalet, for forklaringsene på at så nekv imisk mennesker kunne fungere som et likam, det er hele antena. Altså samme ante som bor i gode, ja, som han er omtalt her fyrir i samme brev i 3. kapitlen. Ja. Han bor jo i okkona og binder okkon saman, begge vi han og vi kvann annan. Det kommer en annen her som har vært så spennende. Det er akkurat som til at man får en rannsaknar for å vita og få møyre vita hvordan det er. Jeg har råknet alt som trykker Jesus som åkt. Og då börjar vi tar själva, då börjar vi familjen chat här, eller föräldrar någon, eller som föräldrar och barn.
Och så först du långkor, alltså du först till spekliga först och så och bevega dig ut från, inte för att från någon, men för att lära alla hinnar antenar eller livnar att känna. Och det så kommer den så mycket längt att det ganska bryter vi hugsjälnerna så imenska människor. Så här var det ganska ätar att nu är det för vuggångtor och till ansvars nu var efter. Men till nettot här man ansvar efter kvar god vila. Så bryter ju vi alla manna regler. Det som god vil. Och han la ju alltid tryckt, lika mycket kvantitet. Och inte minst och i tjänast av vitsa och få avlagta hjärsta av vitsa en person, eller be om man kommer till en annan. Och så först och bära tredje läst och upplever allt det som var gått där här, av det som personen och att hans är här och som tog faktiskt nöje till att komma i god säckning. Alltså det är så ofta följer det så att du måste inte bara tåsa för något ont. Du måste verkligen låta det virka att det så att du inte missar det ätrottar med som du hever. Du träar till Herren. Och du tarvet till hava så träar jag till Herren och i tarven. Och då kommer mitt i tarra tarv och ständer här och upplever hur Herren avhjälper allt. Och i tarra löjve, ja. Att det är något så helt otroligt att göra bara. Som är omätligt torrfört att tala om. Det är ju vi heter lika med er. Ja, det är ju en sammankoppling av verligen likam som är i köttblå, men som har samma anta usar och det som han omtalar här är ju nøygavnare. Ja, nøygavnare, ja. Og hva er det her jo til? Jo, det er det til for jeg vil styrke og oppbygge for en annen. Det kommer øyelig godt inn i Efesosbrevet, 4. kapittel, ja. Og tror at han ønsker at vi alle skulle vekse og i håndene. Og jeg alt det som han hever vunnet okken til han døye 4 åkne Golgata og reise opp etter det. Og let himmelen opp 4 åkken. Vi verleggen, han kom vi hele andan inn i okkara liv, inn i okkara hjärsta. Og han arbeider bare ut herfra. Vi tar litt okken ikke røyne lokk han inn på okkara premisser, som man sier, og sier at nå er det så høyeste gang 4 siden. Til vidt som må vende vi. Han er den samme og brøytelig. Han kommer omgang til å vende seg til okkara kjøtlig troende, og etter at ting skulle være såles, det har vi, det mener vi, og det lærer vi det. Ofta tar jo han gjør arbeid, og særlig yngre åren, og man kan skal være, så å si, bøytre midtlen, hitt gamla løyve, og ta nødja, det var sånn jeg som holdtog det, ja. Så kunne du føle at jeg synes skamfotland, at skal du dreja mig inn i hatta fra Hersson, altså? Er det sånn? Det halte gjerne som heter Anton, og Anton var halte noen hesse standardkursørene med, jeg hadde ikke noe løndermal, sånn så. Selv om det var veldig løndermal ute. Og det man så har jeg lente til at aftra seg via affæra, eller via gjeva seg til at man helst ikke være verden. Han upplevingen av Herren, alltså tar han säger att ja men tror akkurat samma virus som är. Alltså bara tanken om att det här. Ja men alltså det som fattar av mer ut här är av samma virus som är. Och allt hit som Tone ville låta för att här och att komma halt in att salen och inte något likam. Det är inte som för sig. Nej. Så dömer det för näka som är dömt i Golgata. Och det kan inte dömas att det är dömt. Och det är finns jag igenom. Och du ska släcka råkna vitt. Självt om du följer en tillträckning.
Det är gamla naturen, ja. Alltså det är ett fantastiskt långt där mal i hem. Ja. Ja, man lär herrarna känna så väl. Jag tror det är fullt och helt hansare. Samtidigt som det är lycka vänner. Känner bara ett och annat. Ja. Träder väck. Alltså att vänja sig till Guds Ja. överläggarna att vänja sig till Guds tankegång. Ja, akkurat det är. Alltså vänjen har ju inte varit intern, alltså ordentliga. Man menar ordentliga vänja. Då man var inte gå sitt halarui. Särskilt att man ringer. Ja. Ett tar man mer så läs. Ja, alltså jag tycker faktiskt att det här att det är allt löve. Kanske i muskeln ötjorna. Ja, det är kanske flyter sig jagna löve, ja. Men jag också mest här om att det är einleikarna. Här ur Efesos brev så tar det här Efesos 8. Han säger här att jag kan ta från vers 6 att oj honom alltså i Jesus har ett endelösning där vi blå i hansara. Fyra geving syndana efter nej rujudom i hansara. Som han rykliga lat komma iver och ötlen visdom och vita. Ta i han kungjörd och löndarmal vilja söns efter fria rajesönon som han hei tidsi kjassa sjálvun om hushalt og i fytling tujana. Og så stender kolan her til å si nu kommer det. Og hva det? Jo, at han atter skulle sauna alt til eitt og i Kristus. Det som i himmelen og det som i jøren Så ta i Guds tankegongt einleidje og å samla alt leita. Så er det øyla godt for åkken å vennje åkken til tankegongene. Ja. Og hvis vi så færre her ut i 4. kapittel, jeg har lest, jeg synes versen her, ja, jeg taler faktisk nekst for seg selv av eisene. Ja. Vi har her i hoa, som vi akkurat har lyset. Han sier, jeg anmenner tikkun tog i fengen i herran, at liva kattlen og verdia, som du var kattla vi ødlån eimjukleik og spekføre, vi lengmåe så tid og i kærleika ombera hvert anna, og ledja tikkun eina vi, at vera verande og i einleika andans og i bande friarens, eit likam, og ein ande, og ein så tid kattla til eina vogn og i kattletykkara, ein herre, ein trygg, ein dåpur, ein god feir aldra som iver ödlon, vi ödlon og ui ødlon. Men sier han, for en einstøkken av okkon vær nøyen given etter måle gav Kristus her. Tog sier skriften han får opp på hattene, for det fengar borster og gav menneskene noen gaver. Hette år han får opp hva det annet enn han først får nye til denne lagre parsta i gjerne. Han som nye får eisnet han som oppfor i alle himler, fyrir at han skulle fytla alt, og han gav okkon nekrar til apostlar, nekrar til profetar, nekrar til evangelister, nekrar til hirar og lærarar, fyrir at henne heilov skulle være gjørt fullkommen til, hva? Tjenastoversk. Kvoi? Jo, likame Kristusar til oppbygging, inntil vid ødle vinna fram til å være eit og i trunne av sånn gods, og kunnskapen om han, til å være fullvaksne menn, til vakstrar marsk fytlingar Kristus, så skulle vi ta ikke langt å være bøtten og lærte å kasta og reka hiar og hear av hver jo lærte oss vinte, tølt, altså et la lumpaie, av snilt og menneskjon, vi svika brøknon vittlunar. Nei, sannleikan og trygg og kærleika skulle vi ta atlan hatt, veksa opp til hansara, som høtte, Kristus. Tog ut fra honom verur alt likame samabondet, så han atter inni at det likame og einleggane. Tog ut fra honom verur alt likame samabondet og samaknutt vi kvarjon band og i handjever, og såleis vekser det voksen som likam, til oppbygging og i kvarjon, jo, og i kærleika. Alt etter tarre virskan og i tilmålt kvarjon parste fyrir seg. Det så ryk år at det ikke år fyrir det nesten. Nei. Men hette det som god vil. Hette hansara hjertamal, for jeg sier det på tammatene. Og tog her vidt øyla, gjør vidt hver usær, øyla godt og jeg vidt tjone inne på han. Komma inn og hansara bilgelångt da,
så är det att vi är i samlöve vi det som han vill. Och det är bära ta vi ge och evil han och anta hansara och år hansara. Det är så chanssamt vet du som han vill till att du kan skott utan att också när jag bestämt bara vill jag ge att in till hansara omkärn och rökt och allt. Han är ju iver hirarna. Där han uppenbarar sedan sig Petrus, ja. Och så kan han mitt ut i höjla för att vilja till att färra ångstanen som tog slett överhuvudskälter att du skulle färra. Mitt ut i höjla. Så kommer den här trångt då. Och visst du så är det avlöjen och ganska ta gamla över håll till att tacka reja. Så mycket det ut av sekningarna. Men visst du är löjen och fär så anar du inte vad det du gånger in till. Det är det först. Du anar det. Det är bara näka han gøymer her tær, eller gøymer han som nøygav, i forhold til den nøygav han kjever. Du kan salda til han, og jeg har det her ikke mye nøygav. Men det er ikke du som skal døme om det. Det er han atter som du har vært oi som løyet i akkurat her som han atlet her av er til sikning. Og til her oi, du kommer att känna en sån hatt att du bara mer och mer beundrar hur han kan få ett likan till som mojta, eller tojt, eller hennara. Och ta fettler så helt fantastiskt. Ja. Det är det som han omtalar berg här i 4 Korint, faktiskt berg i Rombrand 12. Och här i 4 Korint 11 så att det här i Efesos kapitel 4. Det är det här att vi som är kött och blod människor att vi är limer och en andlig likhamme för att vi kunna vara för en ordentlig sikning och hjälpa. Vi är tymliga och andliga. Och så tar jag nämner till att kvart till nej dårt synet eller pröjs. Ja. Som man vaknar och kommer vi och in älskar jag. Bara här så här våren här att det nej dårt hansar till pröjs som han vaknar och kommer vi och in och älskar jag. Så det är så människaliga och det är lätt alltså. Du ska ta tag och jag tar. Det är bara anten som löjt i nöjta. Vi har sån här underfotliga åren som är ju rundorna av antan och Jesus säger ju det att åren och är av att är och anti och lov. Så du kan inte säga att år är viktigare än anten, eller anten är viktigare än år. Allt är åt. Det är olösligt nytt. Ja? Olösligt nytt. Olösligt nytt, det så ja. Ja. Men ett par som är lag mest med självon och det är det här att det här lov vi är och just ner alltså så stort man kan hålla sig själv man vill komma och i ödles ner så mest jag lukar med öla mon och att mer det här fyller och har fyllt jag lova man blir bara värren på en eller annan måte alltså. Ja. Det är starka meningarna som man har haft och hever att här blir avbjörare för att affär av honom. Inte av människor, men av honom. Och det gör att man blir inte så markanter, så avgjörter i sån bastant och meningar som man värfyrer. Hade du sagt att evangelien är och så var han om Jesus präkvarat det här? Jo. Han var ju fullkomlig människa. Han var god och människa i ögonen. Det är man han sa årale och han sa hur han tog sig av och stålde han värv i sina räkten och läresvänner. Alltså det blev alltså rört och sånt. Men Steinar för Axel Skala säger till att ja, vi kunde halta till att hästen är inte värt och det hinner inte värt. Men så säger han till men kvar var vi till det första brevbröten, inte nå? Det var Jotas. Han som för Jotas svitch.
Ja. Alltså jag minns att det är inte sett in och med. Det tanken att ta mer väl att vi som sa det här det var så att säga. Och bansligen förstås ja. Men tar jag så har jag sagt det här. Jag får ta väck kvar var värt och kvar inte var värt alltså. Ingen är det värt. Och vi sa själva, Nej. Men alla är det värt till Kristus. Akkurat. Ja, det är en standard. Jag kom tankar efter det här i uppenbarelsen. Och i 4 och 5 kapitel här. Ta Johannes ständer här. Han vill riktigt bort i andan och han ständer framför havsäten här och att det här kristallklara glashav i mitten han och tronerna. Och ånken som finnes verter att trakka fram till tronerna. Att täcka bakrotelna. Och jag har sagt att ganska flera firma men jag såg en firma, såg en öla livande firma kan ständer vid det glashav ja. Och han ska vara han som ska för efter språkroteln ja. Så ska han trakka ut och det här fullkomliga diagnostiktiga. Fullkomliga reina. Så rent som man inte kan umynda sig. Och han vet ju så mycket han trackar då. Det så är det inte rent långt. Och han får gråta. Och till 5 kapitel ja. Jag kan läsa det här. Han säger att i högre han säger som har sett och säger att så är bokrotle som skriver över AB innan 8 insiklar vi tjej insiklon. Jag sa väl den angel som röpte vi här röd kvar vertor att leta upp bokrotlarna och bråta insikli hennare. Kvarst jo i himlen og hjørne, eller under hjørne, var nekar som kunde leta upp bokrotlarna, eller hitja ui henne. Ta græt sørlige, tog ønsken var funnen verter, at leta upp bokrotlarna, eller hitja ui henne. Men, ein av hinnon eldste sier vi meg, græt ikkje, leivan av 8 juta, rådskots David hever sikra, og kan leta upp bokrotlarna og hinne tjej innsikler hennare. Ta sa jeg. Og nu det så spennende. Hva det som han sier? Man finnes liksom for å sitte en veldig brølende leiv, ja. Men det som han sier, ta sa jeg midt i middel hasett og hinna 4 verenar, og hinna eldste, lamp, standa, eins og dripe. Ta kom og tog bokrotlarna ur høyre hånd hansere, som vi har sett sett. Og det så med det godt. For meg resten av kapittel 5 viser for meg bare gå så til veldig lovsangskår i himmelen til å teke til fra en eldste og som være noen og så kommer flere og flere opp i parsta. Og han sier her at ja, jeg kan lese, la meg lese, og jeg hadde jo nok fra vers 1. Han sier, taita tog bokrotla fotle hinna 4 verenar, og hun er 24 eldste nye 4 lampen, og kvart vi hørs på søyne, og vi godskal om fotla røygelse, som bøner hinna heilava. Tei sunko, nudjansong og søtte. Verdur erst tu at teka bokrotla og lete opp innsikli hennara, tog tu varst dripen, og kjepte vi blåe tog noen gode menneske av ötlun tungumalen, av 18 tungumalen, falkon og falkasløven, og gjørte tei til kongar, rujtje og prestar fyrir god i okkara. Tei skulle være kongar av hjørne, og så vekse kåre. Og jeg sa, og jeg hørte rødt mengra enkla rundt om hasete, verenar og hinnar eldste. Tal tarra var 20.000 fyrir 20.000 og 1.000 fyrir 1.000. Tei skjøtte vi herra rødt, verdet lampi drippna få mått, rykdom, visdom, styrke, heier, dård og sikning, og nå vekser kåre oppatter, og for en skapning som i himmelen, og av hjørne, under hjørne, og av hevene, ja, alt som teimen og hørte jeg sier, hånden som har sett noen sitter, og lampen til høyre sikningen, heieren, dården og måtteren, og alter og atler over, og henne 4 verene skjøtte, amen, og henne eldste fotlonier og tilbå. Altså, her
här einleidjen blir fullkommen. Hatt det som vi stevner mot det. Men långt här och nu så leter han okon smakka sina tankar och sina atlander. Og så verleika vi heile andanna. Og så sier han at legger du egna vi å være verante og einleika andans i bande friaren, så. Att vi lampen och här att det är som är runt det. Ja. Det är ett lamp är så av metall. Säklöst eller hur ska man ska uttala det? Det är akkurat det, och det uttrycker akkurat ånga styrst. Ja. Jag sa alltid från i morgon, ja. Det var i morgon, jag sa av TV2, ja. Ja. Og der tås vi en bønta her. De satt inn i studien og hadde så beina samband ved det her seia-bøntan nere i Danmark. Og han har en avheitan av folk om at hjelpa seie, hvis det så at seie la original. Han har ånga møvelega til å komme opp etter det. Og han sier så at vi har sett opp pelar man kan rinja til bøntan, men hvis man ikke fer, så må man fer at seieren kan kveldas hvis han ikke slipper opp etter av beinene, ja. Og de sitter her pur avvitande og spyrer om ikke, men om det kunne gjøre ski, om det ikke er jævla tungt til at vi har snakket så lampa. Og han fer så, og han viser til å ha lagt et lamp her, at han sier her til å vise vi, ja. Og han fer så at det her seien, og han teker bare ved hånden, gjør så last, jeg gjør ikke mer enn det, og så leipet opp etter det her. Og de får jeg flenna, altså sjølven til at det så hvordan lett det være, og hvordan farlig det til å være. Heter uimynden av okkara frelsere. Heter uimynden av okkara leive. Til lampe som heter uimynden, leiven uimynden, som uimynden leivene, et ripelamp. Ja. Og det viser okkara krossene. Ansodryp. Ja. Ja. Og for å bare tenke sammen om den summen og uttog, at det blir jo alt vi heilavleikene, og heilavleikene. Og der verden Europa, og der eldst jo alt, at det er alt heilaur. Og ånden kommer nær. Ånden kommer nær hesten heilavleikene, men så etter dryppende lampe, ja. Som hever vi blåe så inn og kjøpte okken, og rense okken. Det minner meg av en kvinne som hun reker ikke, sier jeg vel, men hun tjekk ontant høy. Og ta mitt etter venene, jeg kom køyrende her, så jeg stekket jeg ordentlig opp, og kørte spekler at han var, det helt det var så kjølsomt å sitte, at det var ikke så alle sert i Israel, ja. Det var ikke rikt, men... Nei, her en gang rundt. Ja, her en gang rundt. Og så fører jeg ur bilen og prater vi henne, og tenker få en prat. Jeg kan ikke minnes om det her prat. Men så, når jeg leier kvalt, og jeg får inn av sjuks jeg vitsa, og jeg er jo i Øtlund staven etter at varer. Så jeg bor etter Arna Simonsen og Kvannasund, han skulle komme og smyrle. Og jeg passet det så løs at det skulle være her til han kom. Så kommer han, og tar var bare hentet staven etter. Og nå kom jeg inn og samme stav. Altså hun la ønsomhet inn i her. Det er samme kvinnen, og hun var 54 år alltid, hvis jeg minnes det. Pura klar, og så sier jeg, tiden kjenner jeg nok ikke. Jo, sier hun. Så fortalte jeg meg alt. Att vi hade prata och se hej på mig att och hon var så tacksam för det att det bilarna kort ofta så harst och att anka toj och så kom jag ända prata vis. Och så ligger hon här och så säger till lite här. Arne var vi oss själva då. Så säger hon ja, och nu ska jag hem till Jesus säger. Point fram. Ja. Nu ska jag hem till Jesus. Sen är det vidare med i kvalt, och jag bättre för hem till, nu skulle jag för hem till Jesus, säger de farväl. Och dottern, hon kommer att sitta samman, men jag var inte något långt vakt, säger hon. Så jag ska för hem.
Och så ser de med vill du inte be för det att Jesus tek mig nu. Så säger jag så när jag sa det igen, så partierna bestämmer det, säger vi igen. Det är nog som var så igen det och ja, ta alla jag säger sig. Ja. Alltså mentalagen som man nämnde om vi bäst början om godsöta. Jag visste inte vi kvar en godsöta hon satt inne vid alltså. Ta kan vi inte skjuta alltså ett eller annat ett eller annat. Men det kan man vara han av att det var en kvinna som verkligen visste att här är något lätt jag kan ha. Akkurat som Elias. Ja. För det gång och Herren ber han färra och han ber Elisa stäcka här och han ville inte till han visste ju inte att han skulle färra. Och så ber jag och medan jag ber så rättar jag på min sintor och det ska vara nu, sitta vid han, det ska vara nu. Alltså. Och så var detta livet och jag bygde och Arne var färdig ut. Och jag chattade om att jag kom med till horen ut ur slavene. Det var inte fallt, det var bara vid. Det var så stilt och friallet. Och nu sitter jag att egene känner Luisa som stjärn. Akkurat som det drar mig alltså. I natten? Akkurat som stjärnan som lät hirarna ett tar vursmännar till Jesus. Och och Arne kom så innatter och vi får så bara riv till. Så säger vi gärna, skulle vi synja en sang? Ja, ältas det här, säger han. Så sång vi han sangen samman. Och så får vi. Och jag visste så inte mer, alltså vi får till Vaks och vi bor här, tja. Jag bor tja Karahammer och han bor tja en Örnhusson, Arne. Och nu är färre upp på marknaden efter med ett lotöjna för att brevbråding. Nu flackar halvårstång. Och så spyr jag att jag kom in i konstna kvar var det jo. Så nämnde jag som övren navnet och säger hon tar ju körskålt. Här står jag. Och det var händan. Ja. Så att nu kommer så bra att vi döttrarna som jag sitter och sen ära syster till dessa här. Och fick jag veta till att hon kom in och hon säger, ja nu färger kött, nu har jag två anklar vid och vitsan. Två anklar alltså. Ja. Alltså man aftra så vi har fortällt det, men så var det lite värt här och hon var fullkomliga som hon alltid plattade över. Ja, det är särskilt. Fantastiskt. Ja. Och den frier. Frier, bara frier. Ja. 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 Och det här är det som han häver köpt också. Ja. Som Sankre säger, att han frier Jesus gav, kvilla som var avkänt var. Och det är löjen var det nu, tog ju möjre tryck för det här, och att året möjre det kommer något som in här var något möjre än det råknar vi, alltså. Alltså, det är inte allt som upplever det. Nej. Det är det önstökom. Och det tryckt som ligger attanför, ja. Ja. Och i 4:15, bara enten här. Han säger dig, ja, ta heta for gangelia, läser fra vers 4, tror jag, läser i oforgangelia, og det deilig, läser i odeilega. Ta gonger år ut som skriva deien oppsvölter og i sier. Deie hver siertøyn, deie hver broddertøyn. Brodder deians synden, og kraftsyndaren loven.
Alltså bäge loven och synden är väck. Ja. Ja. Det är allt av nej, alltså. Ja. Ja. Akkurat. Ja. Det är virkelig vad signar. Jeg følte at her i morgen, altså, nekka vi som veldig fri noen som som sanger sier, som en sterk og streimor, herrens frir han djupor, miltor, eimor, og stilt han hjärsta kjer. Så at her, teker til og nøy, brøkkast det om det. Ryka hava og greie og søta enkla det, et eller annet såles. Og i Guds 4:8, salen kvill og fan. Aldrig vikast sälan som är byggt av han. No? Alltså kvilla, säla, som aldrig vikast. Alltså det är allt det som människa innast inne, inte så. Ja. Och lunches efter det. Och kanske bara mer och mer som där vill dria att det stora fossen som man säger i salmerna. Ja. Och med han på ett att han kom utvarp på ett eller annat han snackar ju om alla som miljarderna som är kött och rent vatten och snackar ju om alltså det var så rent att det är inte löja människor äckvast. Bara höra det. Ja. Detta var ES eller EO, ja. Tant som är högst det här som är känt ut då. Om vad det är såna hemmen och vattara. Men det här har vi länge sedan fick jag vita i skriften, ja. Ja. Ja, jag huxar Eisen Paul om det som lust att rocka och kanske onkel som I var ganska ojesnir eieter. Ja. Här är svär bara ja. Du har människa eieter. Ja. Han du så älskar god heimen att han gav son sin einbarn. För jag kvört han som tror han inte ska förtäpas. Inte ska förtäpas. Men häva av ett liv. Och här är för jag kom åter till bror Karlagan till ödla. Och det är jag upplevde att Guds bra mer och mer av sikna att det här vissan och i att det är som boskapen är till alla människor. Det här frälsan, det här liv, det här underfotla nöjen och det här livssällan, för jag ser det på tammatan, att det är till alla människor. Alla människor är det. Ja, det är det största ont. Ja. Ja. Är det något att lägga Paul? Nej, jag har inte. Jag har följt det så, eller frialdigt, jag bara slappar av. Det är så löt när det händer timmar. Ja, det är en massigna frier, ja. Ja. Men kan du be en bön sammen, Jakob? Ja. Gå färger. Tack för det så löt. Tack för det här att vi kommer till tøyn som vi är då. Och tack emot er, tøyn som tog djävor. Så är vi tøyne. Tøy har ett tryck att komma. Kom här till morgon, alltid som strävast. Ja, tångta bäre ska göra det kom kvill. Och det är så åk mot att det kan lära jag mer. Då ger späkförare och ämjukare i hjärsta. Och så skulle det finnas alla till kvill. Då är åk mot det gagnet och blir munner och lagt. Herre, det kan inte vara bättre. Och vi tackar dig för det så låt. Vi tror som sitter här och att du signar det som vi har haft framme här. Jag tar en stor röjk och nöj, detta vara till siktning för allt det Herre som höjra. Och utfra tajmon som höjra till siktning för det som de får nöj till att båda ta ett underfullt evangelium, Herre. Tack för allt till ändan det. Och i Jesu namn, amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal komne enda, og vi færre at takka for jokken for Jesu for,
Og vi som sagt, Anja Hansen, som tek seg av opptøk og av at redigere, og Ronny Petersson, som tek seg av det ljøtekniske, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer, og en annen affære, la meg legge at pastor av Gjerstamal som har vært, der kan du finne av YouTube under Iktus Sjønvarsp. Og hesen pastor han for eisne at komme her, og hesen pastor kommer eisne av senter av Kjei, Kristelig Kringvarsp. En annen affære, tusen takk for hesfer.